Hej och välkomna till den här föreläsningen som handlar om strukturerad sökning. Jag heter Stina Larsson och är bibliotekarie här på Högskolan i Kristianstad. Den här föreläsningen kommer att behandla några olika punkter. Lite praktiskt om hur ni kan jobba med sökord. Hur ni kan söka på ämnesord och varför ni ska göra det. Och också skillnaden mellan att söka på ämnesord och söka på fria ord i databaserna ska vi titta på. Vi ska också titta på hur man gör så kallade blocksökningar på slutet. Men vad är då en strukturerad sökning egentligen? Jo, en strukturerad sökning är ju en systematisk sökning. Och det är det ni ska göra nu när ni ska leta efter empiriska originalartiklar till er uppsats. Till resultatdelen. Och ni kommer att dokumentera de här sökningarna för att ha det som bilaga med er uppsats. Och det gör ni för att andra ska kunna bedöma hur ni har sökt och också hur ni har tänkt. Jag tänkte börja med att utgå från ett syfte som vi har som exempel i den här föreläsningen för att visa hur man praktiskt kan jobba med orden, sökorden i syftet och utgå från dem. Här ser ni på bilden att jag har valt ett syfte som heter belysa föräldrars syn på sitt barns övervikt. Och här har jag börjat med att plocka ut de betydelsebärande begreppen ur syftet och har på ett väldigt enkelt sätt översatt dem till engelska till en början. Här ser ni att jag bara har hittat några enstaka översättningar på de här begreppen. Det jag gör nu för att förbereda mig innan jag går till databaserna är att jag försöker hitta lite fler begrepp och översättningar till engelska som jag kan ta med mig för att söka på senare. Ett sätt att hitta begrepp är att gå till Svensk Mesh, som är ett sökverktyg som finns på nätet. Det är publicerat av Karolinska Institutet. I den här databasen som finns de medicinska ämnesorden som kallas för Medical Subject Headings på engelska. Och de används framförallt i PubMed. Här kan ni också använda den här sökverktyget som en översättare för att få era svenska begrepp översatta till engelska. Jag har sökt på övervikt här i sökrutan och får några träffar på det. Ni ser de engelska begreppen till vänster och de svenska till höger. Begreppet längst ner, overweight, har vi redan plockat med oss när vi gjorde den första översättningen. Men begreppet ovanför, obesity, är nytt för oss. Och vi ser till höger att det är en slags sjuklig övervikt och även fetma. Men vi kan ta med oss det begreppet till vår lista för vidare sökning senare. Pausar ni filmen nu kan ni klicka på länken här nere och gå till Svensk Mesh för att göra en sökning. Ett bra sätt för att också hitta begrepp att söka på är att gå till SVEMED Plus-databasen. Och där kan ni göra en enkel sökning på svenska ord. Och på det viset hämta engelska begrepp till er sökning. Jag ska visa hur jag tänkt. Här har jag sökt på övervikt and barn. Alltså jag vill att båda de begreppen ska vara med, mina träffar. Och jag har satt en trunkeringsstjärna, kan kalla vi det för, på slutet av orden. På själva ordstammen för att också få träff på ändelser som övervikten, barnen, överviktens, barnens och så vidare. Vi fångar in alla de formerna av orden med en sån sökning. Här får jag en träff på en artikel som heter Föräldrar ser inte barnens övervikt. Och tittar lite längre ner i informationen om artikeln så finner jag ämnesorden som är lagda på den här artikeln. Här hittar jag ett nytt ämnesord som jag inte sett innan som heter pediatric obesity. Och efter så står det PC och PX. PC står för prevention and control och PX står för psychology.
Psychology används ofta i PubMed då, särskilt för att beskriva upplevelser av ett fenomen. Det kan vara bra att känna till. Vi hittar också begreppet overweight igen tillsammans med både det här som vi nyss såg, PC och PX. Men även parents och psychology, alltså föräldrarnas upplevelse av det här. Vi plockar med oss de orden till vår lista. Där vi har fyllt på lite granna nu som ni ser. Och på det här viset kan man alltså förbereda sig innan man går till databaserna för att göra den egentliga sökningen. Sen måste man när man kommer till varje databas förbereda sig och sina sökord just för den databasen eftersom de är uppbyggda på olika sätt och innehåller olika ämnesordslistor som vi ska prata lite mer om snart. Men vad är det man egentligen söker i när man söker i en artikeldatabas? Jo, här har jag plockat ett exempel från databasen Signal. Och här är en artikel. Själva titeln på artikeln ser ni här uppe. Den heter Family Structure and Childhood Obesity. Och den här informationen som ni ser på den här sidan, det är det vi söker i när vi gör en sökning i Signal. Vi söker alltså i titelfältet som vi kallar det för. Vi kallar varje sån här informationsfält, eller man ska kalla det för fält. Att man gör en sökning i ett visst fält. Och vi har möjlighet att söka i författarinformation. Var de här författarna hör hemma. Vilken arbetsplats, institut, universitet eller vad det kan vara. Sjukhus. Vi har också en möjlighet att söka i ett fält som vi kallar för källa. Och här är det en tidskrift som är en källa som den här artikeln ingår i. Här har vi också en publikationstyp, att det är en tidskriftsartikel med fokus på forskning. Vi har också ett fält som kallas för språk, där vi kan se vilket språk den här artikeln är på. Och här har vi också fält för ämnesord. Subjects ser vi här. Och de här ämnesorden kommer till i databaserna genom att personal som jobbar på databaserna går igenom alla artiklar som kommer in och bedömer vad de här artiklarna handlar om, eller just den här artikeln handlar om, och lägger dit de här ämnesorden efter en bestämd lista som just den här databasen har. Och den här listan kan kallas för ämnesordslista eller thesaurus eller på engelska för headings av något slag. Så det är alltså personalen på databaserna som jobbar där som ämnesbestämmer artikeln efter en bestämd vokabulär. Vi har ju också ett abstract här där författarna själva har fått beskriva vad artikeln handlar om med sina egna ord. Och titeln på artikeln är ju också beskriven med författarnas egna ord om vad det här handlar om. Så där har vi en skillnad i den här informationen som vi har, att titeln och abstractet är författarnas egna ord och ämnesorden är bestämda efter en bestämd lista som finns just i den här databasen. Jag ska visa skillnaden här om man söker i ämnesordsfältet som vi ser här eller om vi söker bara som fria ord. Och då ska vi testa att göra det med samma begrepp för att se på skillnaden. Här har jag gått till PubMed och jag har valt här i rullgardinsmenyn som är till vänster att vi ska söka i MeSH, som är PubMeds ämnesordslista. Och jag har sökt på pediatric obesity, som vi begreppet som vi hittade innan här i systemet plus. Och när jag söker på det begreppet så får jag då träff på det här ordet pediatric obesity. Vi får också en förklaring här till vad det är för någonting. Och
Vill jag nu söka just på det här ämnesordet i ämnesordsfältet så väljer jag att trycka på knappen Add to search bilder och så far det här ordet upp i rutan med en beskrivning efteråt att det ska sökas som mesh-term, alltså ämnesord, och det ser ni efteråt att det står mesh. Nu kan jag välja att söka PubMed, search PubMed, så kommer databasen att söka på det här begreppet just som ett ämnesord och i det här ämnesordsfältet där ämnesorden ligger. Gör vi det så får vi 583 träffar på det här begreppet. Om vi istället gör samma sökning på samma begrepp, men vi väljer inte att söka det som ett ämnesord i ämnesordsfältet, utan vi söker rakt fram direkt i PubMed-databasen, det vill säga direkt i artiklarna bara, och se vad som händer då. När jag gör den sökningen så får jag 5137 träffar på det här begreppet. Och hur då kan man ju undra hur det kan komma sig att det kan skilja så mycket. Tittar vi lite längre ner på sidan i träfflistan så finns det en ruta som heter Search Details. Här kan vi se hur PubMed har tänkt när den sökte åt oss och den har tolkat våran sökfråga med sitt eget språk. Här kan ni se att det står Pediatric Obesity först och så står det mesh-term efteråt. Och det betyder att den har ju sökt det som ett ämnesord efter ämnesordslistan. Och det betyder också att de träffarna vi fick i första omgången när vi sökte, de finns också med ibland de här 5137. Men vi ser också att den har sökt på pediatric i alla fält och den har sökt på obesity i alla fält. Och den har också sökt på pediatric obesity i alla fält. Och alla fält här betyder att den har sökt i all information om artikeln i alla de fält som vi tittade på innan. Så det är alltså viktigt att gå till ämnesordslistorna i databasen för att hämta ämnesorden och söka på dem så att de blir verkligen sökta just i ämnesordsfältet. Och jag har i It's Learning lagt upp en sida på er kurs. Och den här sidan heter Instruktionsfilmer till databaser i medicin och omvårdnad. Där kan ni själva gå in och titta på hur man hämtar ämnesorden i Signal och hur man hämtar dem i PubMed och i PsykInfo. Jag vill också ge er några tips när det gäller ämnesord. Just det här med upplevelser och bemötande kan ju vara väldigt svårt att fånga in i en sökning och det kanske ni själva har märkt. Nu så finns det en hjälp på nätet som ni kan använda er av i det här arbetet. Det är en lista som heter Termer för upplevelser och bemötande i olika former. Och den här listan är det Karolinska institutet som har gjort. Den finns ute på nätet som en PDF som man bara kan ladda ner och skriva ut om man vill. Jag har gjort ett litet utdrag ur den här listan bara för att göra er uppmärksamma på hur det kan se ut. Och ni ser här i den röda rutan som jag har ringat in att hur ett ämnesord skiljer sig mellan Medical Subject Headings, MESH, och de ämnesorden som används i Signal, som kallas för Signal Headings, eller Signal Headings. Ni ser i MESH heter det Nurses Role och i Signal Headings heter det Nursing Role. Det kan jag tycka vara en väldigt liten skillnad, men det blir en oerhörd skillnad i sökresultat om man inte söker på den korrekta formen. Nu kan ni pausa filmen och klicka på länken nedanför så kan ni gå in och titta på den här listan. Ett annat tips jag har är att man kan också använda ämnesord för olika typer av studier för att just hitta ett studier som är gjorda med en viss metodik, en viss metod. Och det kan ju också hjälpa till att ringa in just upplevelser kanske och bemötande av olika former när man tänker på kvalitativa metoder. För ofta är ju just upplevelser av fenomen
studerade med kvalitativa metoder. Och just i Signal så finns det möjlighet att söka på ett ämnesord som heter Qualitative Studies, som jag har gjort här. Och det ni gör då är att ni går in på Signal Headings och söker på det ordet, så söker ni i ämnesordslistan. Klickar ni sen på Qualitative Studies i er träfflista som ni får, så ser ni också vilka ord som ligger under, som smalare begrepp under Qualitative Studies. Här ser ni bland annat att det finns Action Research och Ethnographic Research och så vidare. Här kan ni, om ni vill, välja att söka efter just en specifik typ av studie eller att välja att söka på alla typer av de här kvalitativa studierna. Och vill ni söka på alla begreppen samtidigt, så bockar ni i den här rutan som kallas för Explode. Då kommer Signal att söka på alla de här underliggande ämnesorden på en och samma gång. Det kallas för att explodera sin sökning. Och det här kan man använda på andra ämnesord också, inte bara på metodämnesord. Det man ska tänka på är ju att sökningen blir bredare när man väljer att explodera ett ord på det här sättet. Men det kan vara praktiskt ibland att göra det. För man kanske är intresserad av alla de underliggande orden också. I PubMed finns en liknande ämnesord. Men i PubMed så är inte metodämnesorden lika välutbyggda som i Signal. Men vi ska titta här på ett ämnesord som i MeSH då i PubMed kallas för Qualitative Research istället. Och här får vi information om vad ämnesordet innebär när vi söker på det i MeSH-databasen. Och ni ser också längst här nere, så ser ni i själva den här hierarkin som vi kallar det för, var det här begreppet hör hemma någonstans. Ni ser att det ligger längst ner och under ämnesord som heter research och empirical research. Men sen finns det inga smalare begrepp här i PubMed. I Signal såg ni att det fanns ganska många olika ämnesord under qualitative research. Men det kan ändå vara bra att använda för att just sålla fram de kvalitativa studierna i PubMed. I Signal finns också en möjlighet att söka på ämnesord som har med datainsamlingsmetod att göra, som också kan vara intressant för er. Om ni söker på Data Collection Methods så kommer ni att få fram den här listan om ni klickar på det ordet. Och här kan ni se att ni bland annat har ämnesord som Interviews, Observational Methods, Focus Groups och så vidare. Och de kan ni också använda just för att leta fram studier som är gjorda med en viss typ av metod. I PsykInfo så finns också en liknande möjlighet att sålla ut studier gjorda med en viss typ av metodik. Och går ni in under avancerad sökning så finns där en ruta med metoder, där ni kan bocka för den typ av metod som ni vill att studierna som ni ska söka fram ska vara utförda med. Och här ser ni att jag har bockat för Qualitative Study, men här finns ju naturligtvis en mängd andra, och även Quantitative Study. Det finns ännu flera ämnesord för metodik och metoder under Thesaurus, där ni hämtar ämnesorden i PsykInfo. Vi har ju sett redan innan här att ämnesorden i PubMed och Signal skiljer sig åt. Att de har olika ämnesord för samma fenomen. Och jag tänkte bara tydliggöra det här lite mer genom att visa hur en artikel ser helt olika ut i beskrivningen i PubMed och PsykInfo. Här har jag valt att jämföra en slumpvis vald artikel som heter Perception of Health-Related Quality in Life in Children with Chronic Kidney Disease.
Och ni ser i PubMed till vänster här att den är beskriven med en mängd olika ämnesord. Medan till höger, PsykInfo, så är det knappt hälften så många ämnesord som artikeln är beskriven med. Om vi tittar på hur ämnesorden ser ut så ser vi att vissa känner vi igen. De är snarlika. Här har vi ett ämnesord som heter caregivers. Men vi har också andra som ser väldigt annorlunda ut. Här har vi ett ämnesord som heter quality of life i PsykInfo, medan i PubMed ett som heter health status indicators, som på något vis är relaterade till varandra men inte beskriver samma sak. Sen har vi också föräldrarnas upplevelse av det här fenomenet som beskrivs i ämnesordet. Och i PsykInfo kallas det för parental attitudes, medan i PubMed så heter det parents med psychology som ett underämnesord. PsykInfo har ett väldigt brett och omfattande ämnesord som heter treatment, medan ni ser i PubMed finns det fler och mer specifika ämnesord just för behandlingen här. Om vi då sammanfattar det här med ämnesord så kan man säga att ämnesord eller sökning på ämnesord gör att man får fler relevanta träffar i sin träfflista. Att söka på ämnesord kan också göra att man knäcker koden. Det kan vara så att man försöker söka och hittar inga relevanta artiklar och sen helt plötsligt så hittar man rätt ämnesord och då helt plötsligt börjar de relevanta dokumenten dyka upp i sökningarna. Men det man måste tänka på är att man måste anpassa ämnesorden till varje databas. Hämta ämnesorden i varje lista i databaserna. Och som ni har sett så kan de se väldigt olika ut för samma fenomen. Så gör det. Hämta ämnesorden i ämnesordslistorna. Nu återgår jag till den här sökningen vi gjorde på Pediatric Obesity i PubMed. För det är ju nämligen så här att man kan söka på fria ord också. Och det är man tvungen till att göra i vissa situationer. När vi var i PubMed och gjorde den här sökningen, fria sökningen på Pediatric Obesity utan att söka på ämnesord, utan på fria ord som vi kallar det för, så hittade vi artiklar som såg ut så här. Här finns en beskrivning som säger EPUB ahead of print. Och det betyder att den här har blivit publicerad på nätet först innan den har kommit ut i den tryckta tidskriften. Och ofta så saknar just de här artiklarna ämnesord. För det är nämligen så att nyaste forskningen kanske inte har hunnit få ämnesord i databaserna. Det kan ta en stund innan de som jobbar med databasen har hunnit att lägga på ämnesorden på alla artiklar. Så vill man ha fram den senaste forskningen så kan det vara bra att söka på fria ord. Och tittar vi på det här exemplet vi hade tidigare med den här artikeln i Signal, så ser vi, om vi plockar bort ämnesorden, så ser vi att vi har i huvudsak två olika ställen kvar att söka efter betydelsebärande ord egentligen, som berör vad artikeln handlar om. Och det är ju titeln och abstractet, där författarna själva har med egna ord beskrivit vad artikeln handlar om. Men hur söker jag då på fria ord, eller hur söker jag i titel- och abstractfältet om jag vill göra det? Jo, går man till de olika databaserna. Här har jag valt ut PubMed och Signal och PsykInfo som ni jobbar mest med. Och så väljer jag att gå till den avancerade sökningen. Så har ni en möjlighet att välja i vilket fält eller var ni vill söka era ord någonstans. Och det här är ju en jätteviktig information, eftersom det styr ju ert resultat väldigt mycket. Här ser ni förvalt, står det i PubMed, All Fields, och i Signal så heter det bara Selector Field, står det, och i PsykInfo Anywhere.
Och den här förvalda inställningen gör att ni söker i alla fält överallt i den informationen som finns om artiklarna. Ni har också en möjlighet här att ställa in att söka i abstractet om ni vill. Och i vissa fall så kan man söka i titel och abstract samtidigt. Så titta i den här rullgardinslisten som finns i varje databas vad ni har för möjligheter att göra där. Om jag då ska göra en sökning på fria ord så får jag tänka på ett annat sätt än när jag söker på ämnesord. Jag har ofta stor nytta av att använda truncering när jag söker på fria ord. Och det ser ni här. Här har jag byggt ihop så kallade block av min sökning eller mitt syfte som vi har tittat på under presentationen här. Och där har jag i princip satt en sån här truncheringsstjärna på alla ord, ser ni. Och tanken är ju det att när man ska försöka söka fram alla möjliga varianter som författarna har beskrivit fenomenen i de här artiklarna så finns det naturligtvis väldigt många olika böjningar och varianter av orden med i texterna. Och därför kan det vara bra att använda truncheringsstjärnan just i det här fallet. Det är någonting som ni inte ska använda när ni söker på ämnesord eftersom ämnesorden är bestämda i vilken form de ska stå och sökas i databasen. Någonting som också är bra att göra, det är ju att göra de här blocken så att ni tydligt delar upp de olika delarna i er sökning. Och att varje block behandlar ett fenomen eller en förekomst kan man säga i er sökfråga. Och här överst har jag ju overweight och obesity som behandlar själva övervikten. Nästa block fångar in barnaspekten i den här frågeställningen. Nästa block ser ni handlar om föräldrarnas upplevelser av något slag. Och det sista blocket handlar om vilken typ av studie som jag vill hitta när det gäller min fråga. Det gäller att styra sin sökning också när man söker. Och att man är medveten om hur man kan påverka resultatet. Hur ska jag göra för att få det bästa resultatet? Och hur kan jag göra om jag har fått för få träffar? Eller hur ska jag göra om jag har fått för många träffar? Det är ju viktigt då att söka på fria ord för att fånga in den nyare forskningen. Eftersom den ofta inte har hunnit få ämnesord. Och söker man på fria ord så breddar man sin sökning mycket. Att man får ofta mycket fler träffar i sina träfflistor. Vilket gör att man måste också begränsa sig på olika sätt när man söker på fritext för att inte få alldeles för mycket träffar. Det kan vara att man kan behöva lägga till ett begrepp till sin sökning för att begränsa träffresultatet. Att söka på fria ord är också jätteviktigt för att se att man inte har missat någonting. Man alltid ska ta för vana att söka både på ämnesord och fria ord. För det kan ju vara så att man har missat att ett visst ämnesord används för ett visst begrepp. Och då kommer inte det med om man väljer att bara söka på ämnesord. Och då kan man testa sig fram och söka på fria ord för att se att man inte har missat någonting viktigt. Sen är det ju så att för att man ska få en bra balans så behöver man söka både på ämnesord och fria ord. Och det kan man kombinera tillsammans att man söker vissa begrepp som ämnesord och vissa andra ord som fria ord. Och det här med balans,
tänkte jag skulle förklara lite mer. Och det viktiga är ju att man försöker sträva efter att hitta det som är relevant och bara det som är relevant. Alltså de dokument som är relevanta för dig och den studien du ska göra. Om vi tänker oss att de här prickarna är alla relevanta dokument som finns om ditt ämnesområde eller din forskningsfråga. Om du får ett sökresultat som ser ut så här, så har du gjort en alldeles för bred sökning. Du får in allting som är relevant, men du får också in en massa andra saker som inte du är intresserad av och som tar väldigt lång tid att sålla i. Om vi tänker oss att sökningen du gör blir så här snäv istället och du får bara med en del av det som är relevant och missar en massa, så måste man ju tänka på att bredda sin sökning. Då har man gjort en alldeles för smal sökning istället. Så det ultimata och det eftersträvansvärda är att få en sökning där man fångar in så mycket som möjligt av det relevanta materialet. Man kanske missar en del, men man får ändå med det mesta. Och den här balansen kan man alltså uppnå genom att både använda ämnesord och fria ord när man söker. En sak som ni kan ha mycket nytta av när ni ska dokumentera era sökningar och senare också dokumentera era sökningar i sökschemat är just sökhistorikfunktionen som finns i de flesta databaser idag. Där sparas sökningarna och ofta bara så länge ni sitter vid datorn och sen försvinner de. Så tänk på det att ni tar tillvara på den här sökhistoriken medan ni sitter vid datorn och arbetar, eller att ni också kan skaffa ett konto på varje databas där ni kan logga in och spara era sökningar. Det kostar ingenting och är väldigt enkelt. Jag tänkte bara visa i Signal hur ni kan använda era sökhistoriken där. Och både i Signal och i PubMed så ligger länken till sökhistoriken i den avancerade sökningen, så gå dit och leta efter sökhistorikknappen som ni ser här. Här har jag gjort ett antal sökningar som har sparats här. Och här kan ni se att jag har att den första sökningen ligger längst ner i listan och den är numrerad från 1 och uppåt. Det är bra att söka på ett, man kan söka på ett ord i taget om man vill, och sen kan man gå hit till listan och lägga ihop sökningarna, och på det viset så kan man göra blocksökningar, alltså söka på de olika begreppen tillsammans i efterhand. Man har mycket stora möjligheter här att experimentera med sina sökningar. Vill man bygga ihop begreppen och söka på dem tillsammans, så bara bockar man för i rutorna framför vilka man vill lägga ihop. Och sen så väljer man uppe i menyn hur man vill att de ska sökas. Search with and eller search with or. Och sen kan man bygga ihop sina sökningar. Här har jag också lagt ihop flera begrepp direkt och sökt i block. Så att varje sökning är som ett block i sig, som ni ser. Vi kan till exempel titta på sökning nummer 4 här, där det först står TX och så står det kvalitativ stjärna år, sen står det TX igen, intervju stjärna år, TX igen, fenomenum och stjärna. Det betyder, TX betyder att det är en fritextsökning, att jag sökte i alla fält. Och här har jag också då trunkerat varje begrepp för att jag sökt dem som fria ord för att det ska få träff på de olika varianterna. Och här har jag då lagt synonyma begrepp tillsammans i ett block för att fånga in olika varianter. Och alla de här sökningarna som ni ser här har jag gjort bara på fria ord. Det är väldigt enkelt också att gå in och titta på sina träfflistor igen när man har gjort en sökning.
Klickar ni på View Results här så kommer ni tillbaka till träfflistan och kan se alla träffar och jobba vidare med dem om ni vill göra det. Så behöver ni inte göra om sökningen heller. I SiteInfo så ser det lite annorlunda ut. Jag vill bara berätta att om ni vill titta på er sökhistorik i SiteInfo så finns den under någonting som heter Recent Searches som ligger här uppe i den blåa listan. Så titta på det. Ja, när ni har kommit så långt att ni behöver dokumentera era sökningar i sökschemat så kan vi titta lite på hur man kan göra det. Och då har jag bara valt ut här att vi ska kika lite närmare på sökningens nummer, vilken operator vi har sökt med, vilka begränsningar vi har gjort och vilken typ av sökning. Och sen lite grann på hur många träffar vi har fått när vi sökte. Då ser vi lite bättre här hur jag har gjort. Nu har jag gjort väldigt renodlade sökningar som exempel. Och ni ser att det översta exemplet där så står det i typ av sökning all text på alla söksträngar. Och i exemplet nedan så står det signal headings också bara. Och så behöver man naturligtvis inte göra, utan man kan också blanda i sina sökningar att man söker ett ämnesord tillsammans med fria ord i sin sökning. Men jag har bara gjort det här som ett exempel. Och där ser ni, här återkommer samma exempel som jag visade precis tidigare, hur jag hade sökt i Signal. Och hur jag har lagt ihop de här olika sökningarna och också hur många träffar jag har fått på varje block som vi kallar det för. Någonting som också är viktigt här, det är ju att förutom att naturligtvis visa vilken typ av sökning man har gjort, att jag har gjort en fritextsökning, det är också viktigt att visa vilka begränsningar man har gjort i sin sökning. Och det är ju, idag så kan man ju i alla databaser i efterhand när man har gjort en sökning filtrera, som vi kallar det för, på olika filter vad man vill sålla fram ur den här träffmängden. Och det har jag gjort här efter att jag har gjort sökningarna, så har jag valt att begränsa min sökning bara till barn mellan 6 och 12 år. Jag har också valt att det ska finnas ett abstract tillgängligt till artikeln. Och jag har också gjort en geografisk avgränsning, att jag vill att de här studierna ska vara gjorda inom Europa. Eller att det ska vara studier som har en europeisk anknytning. Och de är ju jätteviktiga att visa vilka begränsningar man har gjort för att man ska kunna återupprepa sökningarna. Så måste man ju också vara tydlig med det. Det är inte bara sökorden som är viktiga här, utan även begränsningarna. Om vi tittar på exemplet nedanför då, där jag har bara sökt på ämnesord, så ser ni att jag också bara har två block som jag har sökt på. För där har jag i första blocket pediatric obesity or obesity och i det andra blocket parental attitude som ämnesord. Och det kan man ju säga att parental attitudes också kan innefatta att det rör sig om någon slags kvalitativ studie. Så jag kanske inte behöver söka just på det här. För det finns liksom innefattat i det här ämnesordet att det rör sig om just en kvalitativ studie. Det är samma med begreppet ovanför, pediatric obesity, att pediatric också innefattar att det rör sig om barn. Så jag behöver inte kanske söka just på barn som ett sökord. Och jag får ju ändå också, som ni ser i träfflistan och antal träffar här, så har jag ju fått färre träffar även fast jag har när jag har sökt på de här begreppen. Man kan ju naturligtvis bygga ut varje block här med fler synonymer för att bredda sökningen om man tycker att resultatet var för litet. Någonting som jag också vill påpeka som vi ofta får frågor på är ju
att man är bekymrad över att man inte får in vissa artiklar i sitt sökschema. Men här finns ju också en möjlighet att i sökschemat ha en rubrik som heter manuell sökning, där man kan lägga in artiklar som man har hittat på andra sätt än en strukturerad sökning i databaserna. Ni kanske har hittat en artikel genom att följa referenserna i en annan artikel eller i en bok. Ni har kanske råkat bläddra i en tidskrift där ni har hittat något intressant. Eller ni har kanske fått tips av er handledare på en bra artikel som ni kan ha användning för. Och då har ni en möjlighet att under manuell sökning i sökschemat beskriva de artiklarna som ni har hittat på det sättet. Ja, det var det som jag hade tänkt att prata om idag. Vill ni fråga mig någonting så kan ni kontakta mig på min e-postadress som ni ser här. Ni kan också komma till sökverkstaden i hus 7 varje vardag mellan 12 och 1 på lunchen. Och alla resurser som ni behöver finner ni på bibliotekets ämnessida för omvårdnad. Tack så mycket för att ni lyssnade.